I början av 50-talet gjorde Sveriges Radio 7 dygnsprogram som skulle sändas från olika bergrum runt om i landet om det blev krig. Här hör vi en av de medverkande. Säg goddag mina vänner, det är Povel Ramel i apparaten. Har ni tid med mig ett ögonblick? Man har bett mig plocka lite i mitt visarkiv och sjunga några valda bitar för er. Povel Ramel och många andra av 50-talets populäraste artister, sångare, musiker, underhållare, skådespelare och orkestrar kan ni höra på annandag påsk i P2. Då fylls hela P2-kanalen med program från denna unika samling beredskapsprogram. Lyssna på P2 annandag påsk.